Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt Minecraft-avsnitt här på min kanal. Hej Softies! Nej men hej! Nej men du, nu är jag ute och flyger här och vet du vad jag ser då? Nej. Kor. Okej. Okej. Nej men alltså... Nej, de är precis uppe här. Ah, men precis kan du inte göra dem till små goda köttbitar till mig? Nej. Då försvinner ju hela poängen. Okej. Vi skulle ju göra som är poängen. Nej. Vi skulle ju göra en kofarm här omkring. Ja, jag trodde vi scrappade den idén och gjorde det här istället. Jaha, du vill bara ha potatis? Nej. Don't get me wrong. Nej. Du, men får jag bara fråga det här med det här fältet som vi pratar om. Ja. Vad hände med det? Där är den då. Det här är fältet. Du tänkte att vi kör ett sporadiskt fält sådär? Ja, det har vi nog pratat om här i en 30 minuter i alla fall. Alltså inte riktigt sådär sporadiskt tror jag. Men okej, då är jag med på vad du menar. Ja, det är av träd. Ja, jag har hämtat bone meal i alla fall. Om du har hämtat någonting så är det bone meal du har hämtat. Ja, Nedder är det bästa stället att hitta bone meal på. Det ska folk veta redan nu att du har hämtat. Men, varför gör du om det där till gräs? För att det är kul. Men vi ska ju göra en fält av det har vi sagt. Ja, det vet jag väl, men det tar ju en stund. Vi har problem, gott folk. För vi har... Nej, det är du som har... Kolla här nu. Titta noga. Din sista... Ja, jag misstänkte nästan. Så därför har du problem. För Softies har ingen med att jag har guldmorötter i alla fall. Det är alltid nice. Det har du, ja. Jaha. Skryter han minsann. En äter guld och den andra får vara hungrig. Ja, men alltså... Skit ska skit ha och hela den där biten. Men i alla fall. Vi är utomhus nu, folk. Ja, ja, för det är mycket... skönare och finare och ljusare och trevligare utomhus och naturens gröna ängar och... Fast det finns ju i grottan med. Naturens gröna ängar. Ja, det är mörkt där nere och jag mår dåligt. Jag får ångest. Du får lite såhär vinterdeppig blir du. Ja. Vinterdeppen kommer och ta mig. Ja, precis. Fan. Du, här är det jättebra att du har stone här. Superbra, Softies. Ja, visst. Superbra. Jag har ju förberett. För då tänker jag att då fyller jag i det här hålet här. Jag tänker att eftersom vi har pratat om att ha små fält här uppe på den här kala terrängen. Det var så tomt och tråkigt här. Ja, det var rätt tomt och tråkigt. Så vi ska göra en massa fält. Och här kan vi ha potatis. Fast vi kanske inte ska ha hela. Ja, det är skitsamma. Men i alla fall så ska vi ha en litet fält här uppe. Och kanske ett litet fält här uppe. Vi skulle kunna dela det här lite så att man har små öar kan man säga där det inte är fält men det är gräs istället och lite grönska och så. Ja, kan man ha en liten stuga här uppe? Jag skulle vilja ha en liten farmarstuga här uppe. Och så skulle jag faktiskt vilja ha en eller två villagers här uppe. Det har varit trevligt. Ja, det lär du ju inte kunna få ha i fred. Nej, förmodligen inte om vi inte stänger in dem. Ja, precis. Det är så tråkigt att man behöver göra det, tycker jag. Jag vill ha dem springa runt fritt. Fast nu är det ju så att... Ja, just det. Nu är det ju så att det måste vara 100% mörkt för att det ska spåna saker. Ja. Och då behöver man ju inte sätta lamporna så tight som vi brukar göra. Nej, men en zombie siege händer ju ändå. Det har du fan med rätt i. Ja. Och... Vad otrevligt. Och sen pillagers kommer ju och vandrar. Ja, de tycker vi inte om. De kommer ju och vandrar hit. Ja, tycker vi inte om. Nej. Gillar vi inte. Så att jag tror det är svårt att ha dem levande som de går lösa. Men vi behöver inte ha dem lösa. Det var inte det menade jag definitivt inte. Det var inte där du menade. Nej, då kanske du förklarar det otroligt dåligt bara. Nej, jag kanske inte hann att förklara alls förrän du sa de kommer inte överleva. Nej, jag tar ut förlusten i förväg. Ja, det är bättre att ha en negativ inställning för då blir man inte ledsen när det... Exakt. Det är livsmottot. Aj. Kul kille. Ja. Kom tillbaka till GTA, by the way. Men i alla fall... Vill du förklara eller sket du bara i? Vad skulle jag förklara någonting?
Nej, jag kanske inte hann förklara, men så kom det ingen förklaring i alla fall. Ja, på då? Om de skulle springa lösa. Nej, men i farmarhuset. Vi kan ju ha en... Alltså, inne i huset? Fast då är de ju inte lösa. Nej, det var... Fast inne i huset. Det var ju... Jag sa aldrig att de skulle vara lösa. Det var du som sa att de skulle dö ifall de var lösa. Ja, det är sant. Det är sant. Vad gör du nu? Jag tittar på vad du gör. Jag har ingen ho. Nej, jag har en ho. Ligger inne i... Det säger man inte. Jag har det. Den ligger inne i mitt förråd. Har du ett eget förråd? En kista. Vart är den då? Ja, där inomhus i grottan. Ska jag behöva gå hela vägen dit? Du kan flyga. Det kan jag faktiskt inte. Nej, för du har ingen elytra. Nej. Eller mat. Punkt! Jag tar... Okej, det var en call för. Jag kan flyga om jag hämtar om det vill. Jag flyger och en stack råfisk här. Gör det, och så kan du lägga den i grytan. Jag fick en kommentar igår förresten. Asså, igen? Vart är Softies? Ja. Varför spelar du inte med Softies? Vad har hänt? Vet du vad jag tänkte säga där? Nej. Jag tänkte skriva, han har tyvärr dött. Men med sånt skämtar man inte om. Det var ju snällt att du hade tänkt skriva tyvärr åtminstone. Tyvärr. Men jag gjorde inte det, för sånt skämtar man inte om. Jag får den frågan ganska ofta också. Varför spelar du inte med Whippet? Då tänker jag, varför tittar inte du på hans kanal? Ja, för här spelar ju faktiskt du och jag. För här spelar vi ju. Det kan inte vara så jävla noga om man inte tittar här. Är det Softies jag spelar med nu? You gotta be kidding me. Oh. Det är en sån, vad heter den? Imposter. Oh. Jag behöver laga mina rytor. Här är den ko. Här är den ko. Jag la sån... Jag har använt dem. Okay. Det är inte ett bra sätt att laga sina rytor. Speciellt när man inte har en breaking på den. Jag skulle ändå slå ihjäl dem, så tänkte jag, då sparar jag dem. Ja, jo. Men brain. Jag vet ju någon som har problem med sin... Elytra. Ja. Unbreaking 3 hade varit nice på elytran. Den är nästan oanvändbar utan. Nästan. Jag har lagat den en gång redan idag. Okej. Ja. Så den är mer eller mindre dålig. Ja, den är riktigt jäkla dålig. Nu måste jag gå hela vägen. Jag vågar inte... Kolla hur mycket... Oj, by the way, gott folk. Kolla sköldpaddorna, de har vuxit upp. Från förra avsnittet, eller förra jag kommer ihåg. Vi gjorde ju sköldpaddor. Ja. De är uppvuxna och in this sea of ours. Sen har jag ju spenderat i alla fall en 18 och 20 minuter på att fylla i de hålorna som var kvar i här. Det gick ganska snabbt faktiskt. Under vattnet menar du? Jag tror inte alltså att det tog 20 minuter. Ja, under vattnet. Ja. Här har vi ju ännu mer sköldpaddor som sitter instängda. På lillön. Ja, jag tar bort dem. Jag tyckte lite synd om dem. Ja, jag dödar dem. Men jag tar bort staketet i alla fall. Slipper hon lida. Ja. Exakt. Det är mer humant så. Så, men här är det ägg som inte kläckte i alla fall. Här är ju membranes ju. Ja, men det kanske var där jag la dem då. Ja, det var där du la dem. Jag har använt 5 stycken redan. Så det... Men då måste du ha anvil va? Ja, har vi här också. Ja, okej. Okay. Sicken grej. Så, jag vet inte hur effektivt det där egentligen är. Ja, men den blir ju lagad. Den blir fixad i alla fall. Så, vad sa vi nu då? Vad är det vi håller på med idag? Farmar var det, ja. Trevligt. Ja, jag håller på och fixar om... Jag håller på att terraformar, så att säga. Ja, du säger det. Jävlar, du vet... Den här hålan här, den här är inte bra, alltså. Men... Vi skulle behöva bara täcka för den. Vi skulle bara behöva täcka för den här hålan här. Jaha, hoho. Eller den här... Ja, om vi ska fortsätta med... Men kan vi inte göra något kul där istället? Det är vine som hänger ner och trä som har ramlat ner där och så vidare, kanske. Jag vet inte. Absolut, det gör vi. Vi gör träd som har ramlat ner där. Det blir balt. Jag tror att det blir ganska balt. Ta den här hoen. Ja, ska jag göra. Och börja hoa. Så kan ju du få sova här. Yeah, boy! Men då gör jag lite pluttar så. Gör det. Pluttar. Det brukar jag säga när jag också ska göra pluttar. Men i alla fall, apropå pluttar. Jag har ju en son. Ja. Han kan sitta bredvid snabeldraken.
dammsugaren. Ja, och det är snabbedrake, det är norska eller? Jag vet inte var det kommer ifrån. Nej, inte jag. Var kommer det ifrån? Jag är så gammalt. Ja, men du är gammal. Men han kan sitta bredvid den och hålla i röret när du dammsuger. Mm. Eller liksom i slangen. Men så fort jag drar igång handmixern hemma. Handmixern, du vet. En sån stavmixer. Stavmixern, ja, precis. Ja. Det, då blir han rädd. Men sitta bredvid dammsugaren, det är en Nemas problem. Alltså. Man kanske vet att stavmixern är farlig och det är inte dammsugaren. Ah. Mm, big brain. Big brain moment. Måste ha fått från mamma. Ja. Ja. Så säger de alla. För det är du som leker med stavmixern. Ja, ja. Ja, precis. Det är ju ett problem, för jag tycker ju om att laga mat. Ja. Så jag får ju gå, in på toaletten varje gång jag ska använda stavmixern. Gör du det? Ja, jag tar med. Eller antingen så får vi, wow. Theodor får, tar vi in i ett annat rum. Eller så går jag in med stavmixern och mixar det jag ska mixa på toaletten. Kan man inte bara fortsätta med stavmixen i alla fall och tänka att ja, men han kommer nog vänja sig? Jo, så måste det ju ha varit med dammsugaren. Nej, han var ju inte rädd för dammsugaren. Han har bara ignorerat den hela tiden. Ja. Okej. Okay. Men så kan man tänka. Men så fort han börjar gråta för att man drar igång stavmixen, då vill man inte fortsätta med det. Men jag försöker faktiskt att på ett smidigt sätt introducera stavmixen på han, eller till han. Så varje gång jag ska använda stavmixen så gör jag så här. Zin, zin, så att han får höra hur det så här, höra hur det låter. Inte med munnen menar du nu alltså? Nej, men zin, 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 zin. Med stavmixern så att han bara får höra den lite snabbt. Ja. Och sen gör det ett par gånger till och sen så blir han så här. Då vet jag, då slutar vi. Men en vacker dag så kommer han tycka att det är helt okej. Okay. Man vänjer sig ju inte om man inte utsätts för det. Nej, men precis. Så jag tänker att jag utsätter han för det under kontrollerade förhållanden. Ja, finns ingen gasreglage på den där. Så man kan göra det så att den låter, så att den inte låter så mycket med det. Ja, fast ändå låter likadant, fast inte lika mycket. Ja, och nej, tyvärr inte. För det hade varit smutt. Det hade varit smutt som fan. Nej, så efter han blev rädd för den här rackaren så har jag bara liksom dratt den där zun zun. Zun zun. Och det funkar bättre och bättre, kan jag säga. Ja, man får gå och göra en liten så här random då och då liksom över dagen. Ja, men jag använder stavmixen ganska ofta hemma då, men så det blir ju ganska ofta. Vad gör du med den så ofta? Jag mixar mat åt han. Aha, okej. Det var inte till dig själv. Nej, oftast inte. Nej, jag vet väl inte vad du alltså, gör. Jo, jag gör majonnäs och goda grejer. Ja. Majonnäs och goda grejer. Ja, men alltså tomatsås. Allting man använder stavmixer, grädde, du vet, allting gött. Grädde? Vispade. Vispar du grädde med stavmixen? 4-5 sekunder till exempel, men sån vum vum så är grädden hård. 100%. Okej. Okay. Ja. Ta det här ägget och ät. Det blev ingenting. Nej. Nej, det är små pluttar här. Gör det. Apropå plutt, så det var där vi var. Ja. Mm. Ja. Så kommer jag inte ihåg vad som var, apropå plutt. Nej. Nej, det var det där med stavmixen och Theodor. Ja, okej. Okay, okay. Jag skulle behöva ett par lillipads till. Det hade varit trevligt. Bara för att inte ramla ner i vattnet. Nej, jag har tagit dem. Jaha. Ja, visst. Men. Så om du vill stå en 20-25 minuter och fiska så är det helt okej. Okay. Yeah. Ja. How about no? Vad säger vi om träd här uppe också? Eller ska vi skita det helt och hållet? Eller? Det ser ut så här. Ja. Jag tycker de där är lite små för att vara på den där ytan. Ja, alltså vi kan ju inte, tanken är ju inte att vi ska göra en hel skog här. Utan det är bara nej, jag tänker de är lite låga för att vara på den ytan om vi säger så då. Ja, tanken är egentligen bara snygga till lite för allting var sten. Och det är ju jävla tråkigt. Sten är inte alls kul, nej. Nej. Stenis dock, han är kul. Ja, då? Det vet jag inte. Nej. Försökte vara snäll, Stenis. Ja, det ska man inte vara. Stenis! Vad länge sedan du var inne. Länge sedan du var på server, du, Stenis. Och Grenis. Har vi pumpar, har vi? Ja, och meloner. Så vi kan ju börja flytta ut den här farmen. Frågade visserligen inte om. Nej, men vi har både pumpar och meloner. Jag vill lysa, nämligen.
Ja. Det är mycket möjligt. Lisa i... under alla vattenpölar. En egen mån. Nu ska vi se här hur det ser ut här. Zun, zun. Ja, det här kommer ju bli... Åh gud, vad mycket sten det är, Softis. Mycket sten? Ja, det är så mycket sten ja, här. På, ja, det är ju ett berg där, så att... Ja. Ja, det är bra noterat. Ganska inte otippat att det skulle vara mycket sten på berget. Nej. Åh, vilket fint berg. Åh oh, nej, vad mycket sten det var. Det är sjukt mycket sten här. Ja. Mm. Det är som att åka till öknen och bli överraskad över att det är sand där. Fast, det är inte riktigt samma sak dock. Det kan ju vara ett berg och så har du vuxit och så är det massa jord och så är det allt annat än sten på det berget. Ja, så funkar det ju inte. Ja, det vet ju inte du riktigt. Det ser du ju att det inte gör. Ett vattenfall hade varit nice här. Som ringlar sig neråt. Ner i vattnet. Vill du vattenfall du? Jag tycker om vatten. Ja, ja. Men håller du inte med? Rätt jo, ner här. Vad fan? Ja, där. Men ner i... Det hör det. Ja. Du tycker då? Vad? Dålig. Nu tar vi en liten paus för nu ska jag fiska. Jag ska faktiskt ta och fiska fram den där lilla pädsen åt dig. Ja, gärna. Två stycken, det kan ju inte ta så jävla lång tid. Okej, två. Lol! Hur många ska du ha då? Ja, åtta. Ja, du får två. Vet du vad? Jag åker iväg och ser ifall jag hittar ett träsk istället. Det går nog fortare. Gott folk, vi tar lite paus och återkommer alldeles strax. Nej, gott folk, jag hittade ingen swamp. Jag förstörde dock min elytra igen, så jag var tvungen att åka hem. Gå hem, sista biten. Men nu har jag stått i farmen, i mobfarmen, så nu är den hel. Så istället för att fiska och få några stycken så har du letat, inte hittat och förstört din elytra. Ja, men, jag har hittat pumper. Det har vi en automatisk farm till. Men, ja, men, jag har hittat pumper. Ja. Så de kan man sätta ut så det blir lite så här fint. Jättebra, det fanns ett par stackar hemma. Men, ja, men jag har hittat meloner. Ja, finns också automatiskt varm. Mm. Ja, fast jag har hittat dem. Hela automatisk. Ja, det är faktiskt sant. Spelar ingen roll, jag har ändå hittat dem. Ja, det är kan man sätta ut så här. Ja, och jag har hittat... de här två vet jag inte varför jag har med mig, de slänger vi. Men jag har hittat djungelkokobins. Ja, det är det sjukaste. Och big drip leaves. Ja. De borde vi ha någonstans. Ja, visst. Här, det tycker jag. Det är som att du har ritat en ful teckning nu och så måste jag säga att den är fin. Du är lite som dina barns teckning menar du? Ja, men det är lite så, ja. Ja. Ja det känns som det nu. Det är inte du är så duktig som att hitta melonerna och pumporna. Så duktig så. Kan inte du sova eller något istället? Göra något? Nej, jag vill se hur jag ska bara sätta ut en pumpa till här. Ja. Se hur det ser ut. Ja, då fortsätter jag hugga ut här uppe då. Ser du inte lite... Jag håller på att hugga ut här uppe, gott folk, för att vi ska göra en till farm. Ja, vet inte hur du tänkte där och ger dig på det. Vadå? Ja. Vi har ju sagt att vi skulle ha flera stycken farmar. Ja, Farmare eller... Stort farmare projekt. Eller... Nej, stort och stort är inte så stort. Jo, det är det. Vad fin åkermark som ser ut att vara övervuxen och så där nere hos dig. Ja, den är ju inte färdig. Nej, den ser riktigt... Inte planterat någonting. Faktiskt. Nej, absolut ingenting är planterat där. Nej. För jag tänkte skicka iväg dig och hämta saker och plantera. Nu kommer en creeper. Jag gör det säkert. Fick jag några saplings? Fick jag inte va? Jag tog med det till dig. Det gjorde du inte. Det gjorde jag faktiskt. Jag kommer med dem nu. Jaså? What? Här. Du råkar inte ha kobbel. Jag har 64 plus 64 kobbel. Ja, jag kan ta 64. Nej. Jag kommer sova nu. Det kan du göra, ja. Ja. Det ser ut att lysa rätt bra det här. Här har jag gjort bra. Ah, nice. Just det, jag tämde en kråka också. Ja, just det. Fast det var inte en kråka, det var mer en sån med färger på. Vad heter de? Undulat. Mammigoja. Men den följde inte med hem.
Jag måste ha tappat den på vägen. Ja. Sjukt störande. Otippat. Ja, det var lite otippat faktiskt. Jag trodde inte att de kunde följa med. Jag trodde den skulle följa med. Skitsamma, jag tar och fortsätter här så är vi strax tillbaka hos folk. Ja. Ja, men välkomna tillbaks. Gott om folk om. Det tog lite längre tid än vad vi hade tänkt. Ja. Men nu är det fint i alla fall. Ja, nu har det ganska bra, tror jag. Jag har ju inte sett det mer än från marken, men... Nej, vi har gjort... För det första så... Det här är ju det stället som Softie spelar med från början. Och det räckte ju inte alls till alla... Ja. Och plantera, nej. Och det här är det nya stället som ni inte alls ens har sett att vi började på. Jo, jag har gav bort lite sten, gjorde jag. Så det är egentligen det ni har sett från det. Så nu har vi två stycken fina och tanken är väl att det kommer bli mer saker här. Kanske inte så många mer fält, men mer saker i omnejd. Nu är det en jättemassa mobs här. Ska jag sova? Ja, nu kan du få sova. Ja, ja. Det kunde vara trevligt att få se det på natten. Ja, och tanken är väl lite att det skulle vara lite fint med lite så här trä involverat. Trä i som det är på de här som det är på de här farmerna som är hos villagers typ. Ja, ja. Sluta skjut på dem med logs. De är svindyra med logs. Ja. Så jag kuttar ner hela våran träfarm för att komma åt de där logsen. Aha. Noterade du att jag creeper. Att jag hade gjort custom träd där. Ja, hos dig ja. Ja. Ja, det såg jag faktiskt. Sen hade jag lite flyt när jag odlade upp den här så att den blev stor. Att den blev stor. Du hade bara tur. Ja. Yeah. Det ser lite roligare ut med sådana. Speciellt när de är sådär liksom lite sådana speciella. Åh jävlar vilken knockback. Det här hålet är så stort va? Det här är gigantiskt ja. It's a huge. Kastar ju jag. Ja men... krut på dig. Tack. Jag lägger mitt krut på dig. Ja, fan vad bra. Så riktigt, riktigt nice. Alla pumpor utplacerade, alla meloner utplacerade och jag har gått om folk om. Det är en bra början till att den här stenhällen ska försvinna och jäklar vad mycket vi har ändå gjort idag. Det är stor skillnad. Everything. Allt detta var sten förut. Ja, för det här var bara ett helt tomt berg. Ja. Det var sjukt tråkigt faktiskt. Ja, det var det. Det var inte alls kul. Ett litet hus där med en liten stig ner till åken kanske. Eller fältet. Ja, där uppe som du är nu. Ja, här skulle vi kunna ha någon stuga. Absolut. Trevlig farmarstuga med en villager i. Eller två. Eller två, ja. Och så kan man byta saker med dem kanske till och med. Ja, det är som traders. Ja, ja. Ja. Jag skulle ha in en eller två såna delfiner här också. Det har varit trevligt. Tropiska fiskar och grejer. Men det får vi göra en helt annan dag. Du! Vi borde ju få in en massa... axolotls. Nej, de dödar ju saker. Ja, men inte delfiner va? Nej, men jag tänkte på koraller. Men... Jaha. Det... Nej, jag tänkte mer för att de kommer hoppa runt och ta alla... creepers och så exploderar det. Nej, zombies. Ja. I vattnet. Ja, ja. Ja, det skulle vi kunna lägga i ett par stycken, men då kan vi inte ha någon fiskare. Nej, det är sant. Man får välja. Ja. Okej, vi kanske ska strunta i dem. Ja, vi struntar i dem. Men, gott om folk om det var allt för idag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, så ses vi helt sonika imorgon. Ha det bra! Hej då!